Så, vilken vektor i figuren kan skrivas som minus i z? Om det här är z och jag skulle multiplicera med plus i så ska jag gå åt det hållet. Men nu ska jag multiplicera med minus i och då går jag medurs 90 grader. Så vi skriver svar. Multiplikation. Med minus i motsvaras av en vridning 90 grader medurs, alltså negativ riktning, vektorn blir v.